Vi tycker ju att bolaget är moget för det nu. Vi har växt under flera år och vi har en lämplig storlek och en stabilitet som gör att det är bra att flytta. Sen så är vi ute efter en större genomlysning och vi vill gärna få ett större intresse. Och slutligen så är det så att vi ser ett mer och mer intresse från utländska investerare. För utländska investerare så är det lättare att handla över Nasdaq OMX än över NGM där vi tidigare var. Vi har ju ett par år nu kommunicerat att vi tror att vi kommer att gå in i volymproduktion för flygindustrin, eller snarare att flygindustrin kommer att gå in i volymproduktion med våra system senast 2014. Och vi ser mer och mer tecken på att det faktiskt kommer att hända. Och då tycker vi att vi utan att tveka kan sätta de finansiella målen för 2015. Ja, en normalorder är ju mellan säg 4 och 7 miljoner beroende på omfattningen. Det här avtalet med Oak Ridge rör ju en ny maskin och det är rätt mycket mer tjänster än vad det brukar vara i en sån här order. Så att den är större än vanligt, men den är inte representativ för alltså det är inte en förändring i hur en normalorder ser ut. Det råkar bara vara en väldigt bra order. Då ska man ju då i fordonsindustrin inte läsa in bara bilar, utan det är ju andra saker också, till exempel flyg. Men det som är roligt med den ordern, det är ju att det är en generell kontraktstillverkare. Det är ett av Japans största aluminiumgjuterier som nu ger sig in då i mer avancerade produkter, mer avancerade material. Och de kommer att producera med den här maskinen, eller den här maskinen som de nu tar leverans av i höst. Vi är inte alls nöjda med orderingången hittills i år. Vi har tagit 4 ordrar hittills i år, vilket är alldeles för lite. Naturligtvis. Men alltså, det finns ingenting i det underliggande som är sämre. Det är inte så att vi förlorar affärer till konkurrenter. Det är inte så att vi är mindre konkurrenskraftiga på nya marknader eller så, utan det är snarare en naturlig variation. Och prospektboken ser ut ungefär som den brukar. Ja, beläggningen på befintliga system, den fortsätter öka och alla de som tidigare har varit i produktion är i produktion och några till har också kommit till produktion. Och det innebär ju att eftermarknadsförsäljningen fortsätter öka. Men sen finns det ju några saker som är viktiga med eftermarknadsförsäljningen. En är ju att vi är ju väldigt aggressiva när det gäller prissättningen av metallpulver till exempel, eftersom att kostnaden för metallpulver driver maskinförsäljningen. Så ju lägre priset på metallpulver är, desto fler maskiner säljer vi. Vi vill gärna sälja fler maskiner. Så därför har vi ju kontinuerligt de senaste åren sänkt priset på titanpulver. Och det har vi gjort också i år. Så att volymerna ökar, men intäkterna ökar inte lika mycket. Det är dock fortfarande lönsamt och en bra affär.